Hej och välkomna till Efter 10. Vi kommer att sända ifrån den här studion varje vardag mellan 10 och 12. Du gillar inte så mycket det här offentliga ljuset. Nej, jag håller mig mest i skogsbrynet hemma då. Ja, men jag är jätteglad att du kommer hit. Ja, det var trevligt. Sense of humor is very important. And we laugh at the same things. You know, it's not like I married somebody from another part of the world. You know, a different cultural thing. She's part of the culture that I came from. I know you lost your mother at 12 years old, but your grandmother was an important person. Was she also a role model, sort of? Yeah, my grandmother was like, she's the only person that I didn't want to disappoint. Mm-hmm. You know, and that was important. Yeah. To have somebody like that. Yes. Jag har lärt mig saker. Jag har fått snyttingar, jag har haft framgångar. Men i grund och botten är och förblir jag en arbetargrabb från Vingåker. Det är jag stolt över. But there is something demonic about writing, without a doubt. It is an act of risk-taking, an act of fantasy, even if grounded in autobiography. And you have to find the courage to take on the demon. Jag tänkte komma och överraska dig och höra om du vill ha stora journalistpriset. Nej, men. Va? Ja, det är klart jag vill ha. Där har ni årets stora journalistpris. Grattis! Grattis, Palou! Äntligen! Han är upptäcktsresande. Han är hur man spränger slottet, Stockholms slott och allt. Han skriver fantastiska böcker om kinesiska språket. Nej, med tecken. Han är dramatiker. Ja, jag förlåter dig. Men som hockeyspelare var du under en period bättre än alla andra. Ja, det måste du väl ändå kunna få skryta lite med. Jo, jag vet. Ibland brukar man säga det, men det beror på vilka som är här. Och nu är jag på tv. För det. Ja, vi är väl en liten vessla som springer in och ut i alla håligheter och undersöker. Men det är här eller här. Alltså, det är liksom berörelse och liv. Men alltså, det blir man ju så nervös på. Han iller som springer in. Och så vill man bara säga, sätt det ner. Nej, men det är alltså, livet är nervöst, Eva. Det är att leva. Det är obekvämt. Det skaver. And if they expect me to be very zany, and they're usually disappointed, they may see Monty Python. And if they look a bit worried as though I'm about to explode at any moment, then they think I'm from Fawlty Towers. Mm-hmm. So I can almost tell from their approach what. So what do you do when people know you, for example, from Fawlty Towers? I just go on being myself. Att veta att en person som man älskar är sjuk, att det är ett sjukdom som tyvärr går bara till en ringning. Och att man samtidigt måste visa en glädje dagligen när man träffar en person och inte sorg som man har i hjärtat. Nu när jag har stora barn så hjälper det ju mig att kunna prata med dem om det. Hjälper ju dem eventuellt. Och att mänsklighetens fel inte hela tiden upprepas. Vad har vi annars samtalet till?